something. På Rolie Polie Olie I liten rund och gå. Och på en kurvig sjöplanet där trivs han må ni tro. Tjena! Tjena! Hurra! Hurra! Och på en kurvig sjöplanet där trivs han må ni tro. På Rolie Polie Olie I liten rund och gå. Och på en kurvig sjöplanet där trivs han må ni tro. Tjena! Tjena! Hurra! Hurra! Och på en kurvig sjöplanet där trivs han må ni tro. Och på en kurvig sjöplanet där trivs han må ni tro. Rymdpojkens rymdskepp måste visst justeras lite. Försiktigt. Om du väcker Olie så förstör du födelsedagsöverraskningen. Zoe gör födelsedagskort. Upp och hoppa, mina vänner! Kom igen! Klockan är 7! Vi ska fira min födelsedag! Ja! Hurra! Åh, kakan är klar. Jag ska bara göra glasyr och sen är vi klara. Min födelsedag! Som vi Polies är bra på är och fira födelsedagar. Tårtor och presenter, nu kommer jag! Oj då, Olie har vaknat och vi som inte är färdiga ännu. Jag måste dekorera tårtan färdigt. Inte färdig med tårtan. Det verkar den vara i bra trim. Spot kan se till att Olie är upptagen en stund. Mm? Han Rolie Polie födelsedag, har ett Rolie Polie år. Han Rolie Polie födelsedag och Olie hipp hurra, du är här. Spot, vad är det med dig? Är det här min födelsedagslik? Nu vill jag se vad de har hittat på för slags överraskning åt mig. Kom nu! Ut i garaget! Shh. Men hallå! Var är alla? Det är väl min födelsedag idag, eller hur? Var är mina presenter? Var är tårtan? God morgon, Olie. Hej, mamma! Oj! Gör det ordna lite frukost till dig, Olie. Det är som mjölk och flingor på bordet. Mm. Ingen födelsedagsfrukost. Bara flingor. Inte ens ett litet kort. Alla har glömt min födelsedag. Rymdpojken behöver säkert inga presenter och tårtor för att få en bra födelsedag. Han tar och kämpar på som vanligt. Men rymdpojken kan förstås påminna de andra rymdsoldaterna om att det är hans födelsedag. Var är ni allihopa? Nu kommer Olie. Överraskning, överraskning, överraskning. Nej, det här duger inte. Jag måste nog fixa med fjärrstyrningen lite grann. Åh! Oh. Min tårta! Tusan också! gubben. Tack så mycket, Spot. Nu räcker det. Skynda dig nu, Zoe. Fy 17. Inte nog med att de har glömt min födelsedag. De har åkt utan mig också. Jag förstår ingenting. Jag har varit en snäll liten rymdpojke hela året. Vad gör en rymdsoldat om alla har glömt hans födelsedag? Han skulle inte sura. Nej, minsann. Aldrig i livet. Han skulle ha den bästa hipp-hurra-festen alldeles själv. Såja. Nu ska det vara fixat. Akta! Ah! Okej, allihopa! Festen kan börja! Vänta, jag måste vrida på skarkontrollen här. Så. Mer. Jaha. Är du säker? Okey-dokey. På med de glada minerna allihopa. Nu kommer födelsedagsbarnet. Åh, gör han? Och jag är inte beredd, men det är väl lika bra att han kommer nu då. Ha en Rolie Polie födelsedag. Ha ett Rolie Polie. Överraskning! Ha en Rolie Polie födelsedag. Ha en Rolie Polie år. Ha en Rolie Polie födelsedag. Och Ollie, hipp hurra, du är här. Överraskning! Jag har gjort kort till Ollie. Tack, Zoe. Wow, vilken tårta! Det här är till dig, min pojke. Wow, fjärrkontrollen till rymdpojkens rymdskepp. Det är fantastiskt. Jag som trodde att... Jag menar, det var ju ingen hemma. Om det är något som vi Polies kan så är det allt att fira... födelsedagar. För jag provar rymdskeppet nu? Snälla? Det är bara att vrida på knappen. Wow, Jeffy! Vilken födelsedag! Okey-dokey, Zoe! Klackety klunch. En hungrig mus vill ha lunch. En bit ost vill jag ha, för då mår jag bra. Klickeli klackeli klunch. Det gjorde du bra, Ollie. En gång till, Ollie. En gång till. Okey-dokey, Zoe. Ja! Nu börjar jag. Klickeli klackeli klunch. En hungrig mus vill ha lunch. En bit ost vill jag ha, för då mår jag bra. Klickeli klackeli klunch. En gång till, snälla. Okey-dokey, Zoe. Men det här blir sista gången. Klickeli klackeli klunch. En hungrig mus vill ha lunch. Milde Moses. Vad var det som hände? Vi har en objuden gäst. En liten mus som har gömt sig under soffan. Såja. Ta det lugnt nu, soffa. Du ska inte vara rädd. Jösses! En liten mus! Var musen? Vi ser musen! Ta det lugnt, ungar. Skräm honom inte. Okej, vi kikar under soffan. Får se nu var den lilla busna gömmer sig. CRM. Oh. Va? Fick du fast den? Lilla musen. Det var som 17. Min bästa hammare. Jag undrar just vad det kunde vara. Jag härdes för fler grejer. Lite extra muttra behöver man ju alltid. Den lilla musen måste ju vara här någonstans. Åh, det kittlar! Oj då! Du har den! Jag tror att han har mig här! Nej, Spot! Oj! Åh! Hej lilla mus! Nej, Spot! Musen rädd! Nej, Spot! Ta dem! Hej mus! Vi har aldrig haft möss i huset förut. Jag undrar var den kom ifrån. Ja, jag undrar vart den tog vägen. Han är vid diskon! Spring, musen! Spring! Vi måste hitta på en bättre plan. Jag säger då det. Det kommer att bli svårt att fånga den. Vi skulle behöva någon slags fälla. Här har vi en kille som har huvudet på skaftet. Vi bygger en liten musfälla. Inte göra musen illa. Inte göra illa musen, pappa. Okej då. Vi bygger en specialfälla. En icke-våldsam, snäll och varsam och mycket användarvänlig musfälla. För att kunna fånga en mus måste man kunna tänka som en mus. Pip, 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 pip. Vad är möss rädda för? Läskiga rymdmonster! Böken! Nej, det är sånt som vi är rädda för. Men vad är en mus rädd för? Katter! Just det. Och vad älskar de? Ost! Kan du räcka med skiftnyckeln, är du snäll? Olie? Okey-dokey. Ja, sådär ja. Wow, det är den bästa musfällan jag någonsin har sett. Ja, nu kan vi prova om den fungerar. Är du redo, Olie-pojken? Det kan du ge dig på. De konstgjorda rymdkatterna är på plats, pappa! Åh, vad läskigt! Här är lockbetet. Tack! Fläkten sprider ostdoften till musen. Musen kommer fram och blir skrämd av de konstgjorda katterna. Den springer upp på mustrappan. Den hydrauliska ostplattformen åker ner och utlöser den här mekapären här då, som startar flip-flop-grejen, som startar precisionskedjan, och vips! Så smäller fällan igen och nu är det fångad. Utan att den skadas. Inte ett hårstrå blir krökt. Vi kalkylerade inte med en flygande mus. Hör du, hallå! Hallå! Oj! Jag kan fånga den! Oj! Det var som... Det var alltså bara vår klockmus. Musen hemma. Klickeli, klickeli, klunch. Musen ville ha lunch. En bit ost vill han ha, för då mår han så bra. Klickeli, klackeli, klunch, lunch, lunch. Jaså, dags för nedräkning. 5, 4, 8. Nej, Zoe, det ska vara 3, 2, 1. Uppskjutning! Titta! Då var raketen på väg och våra duktiga Okey-dokey-nauter ska utforska universum. Ja, du, det där kallar jag för en okie-dokie-uppskjutning. Ja, verkligen. Oh boy, det skulle vara riktigt häftigt att vara Okey-dokey-naut. Ja. Då skulle vi kunna flyga upp i rymden och titta på alla planeter och stjärnor. Stjärnor! Ja, man måste träna väldigt mycket om man ska bli Okey-dokey-naut. Jaså? Men jag tror att jag kan träna upp er. Ja! Okey-dokey-nauter, tag plats i raketsimulatorn. Ja, kapten! Pirat! Nej, inte pirat, Zoe. Astronaut. Du vet. Rymdraket! Anropar kontrolltornet. Vad händer? Förbered uppskjutning. 5, 4, 3, 9. Nej, Zoe. Det ska vara 2, 1. Uppskjutning! Wow! Oj. Det var lite läskigt. Ja. Ja, det var verkligen en redig uppskjutning. Jag blev trött av att bara titta på. Igen! Jag vet inte. 9, 2, 4, 1, 7, uppskjutning! Ohoho, Zoe! Nu ska vi nog gå över till ett annat övningsmoment. Ja. Okey-dokey, rymdfarfar. Nu ska ni få lära er vad G-krafter är. Börja med att snurra runt och försök sedan att gå på en rak linje. Det låter lätt. Lätt! Klara, färdiga, snurra! Kontrolltornet, vi har problem. Jag tror att ni Okey-dokey-nauter måste träna mycket mer. Oj, ni var verkligen bra på nollgravitationshoppen. Ett litet hopp för Rolie. Och ett stort hopp för Billy. Hopp! Åh, jag önskar att vi kunde hoppa så högt att vi såg vår Rolie Polie planet. Ja! Wow! Wow! Nu är det dags för er Okey-dokey-nauter att förbereda för landning. Tada! Ah! Tada! Oh! Tada! Det är nog inte riktigt så här som Okey-dokey-nauter gör när de landar. Jag undrar vad de riktiga Okey-dokey-nauterna gör just nu. Zoom, zoom, zoom! Om det ändå var vi som flög där uppe. Kom alla barn! Lägg dags! Nu ska ni hoppa i säng och sova. Oj då, det är visst dags för alla små Okey-dokey-nauter att sova och hämta energi. Och en annan sak. En sista överraskning. Vadå, farfar? Ni ska få se. Häftigt! Med den här rymdkikaren så kan vi resa genom hela universum. Man kan se allt. Det är som att vara ute i rymden. Stjärnor, stjärnor! Titta! Där är den stora muttern. Och där är stora skiftnyckeln. Jag ser den lilla skiftnyckeln. Det här var toppen. Och där åker Rolie Polie rymdskeppet. En dag kanske det är vi som åker i rymdskeppet. Uppskjutning. Jaha, nu har ni tittat på stjärnor så det räcker för ikväll. Nu ska alla duktiga Okey-dokey-nauter hoppa i säng. Du, farfar, tror du att jag någonsin kommer att få åka ut i rymden på riktigt någon gång? Ja, självklart, när du har blivit lite större. Men under tiden så kan du faktiskt utforska hela universum i dina drömmar. Godnatt, rymdpojken Olie. Godnatt, rymdfarfar.